Hej gamerslutte, välkommen tillbaka till mig, Smutsen. Som ni ser, Binding of Isaac, Rebirth, vi slänger på en gång, rerun, win streak minus 5. Kan inte stämma, jag har vunnit 3 gånger. Okej, vi har ju kört greed här, har jag prövat på vad det är och det var jävligt svårt. Vi ska köra lite normal runda, vi kör Isaac på en gång. Det har ju gått hyfsat bra på slutet skulle jag säga också, när jag lirat off camera faktiskt. Det känns som att det här spelet, om det är bara jag som har blivit bättre på att spela den här typen av spel, eller om det är spelet är lite lättare på normal. För jag, förut så upplevde jag att spelen var ganska svåra, men just nu så har det gått ändå rätt hyfsat här. Eller så har jag bara haft tur med gear och med min randomization. Så, har vi en kvar klar. Ja, varför skjuter det mest för pengarna skull? Det brukar inte alltid finnas någonting vi ska se här. Här har vi skithögar. Små skithögar. Vi letar ju givetvis efter item room och sen en boss room så att vi kan ta en boss fight så fort som möjligt bara. Och det här spelet är, om man sätter på gången så är det, eller om man inte har sett det så kan man ju helt lätt säga att spelet är helt, ah men shit. Jag ska inte titta in i kameran, nu röker ju mina chanser till någon bra rum på den här. Shit, ja, jag tror att det finns lite hjärtan att plocka upp. Om man får träffar så blir man ju av med möjligheten till vad heter det, Devil's, deal with the devil. Det här var en ganska stor nivå för att vara första nivån. Jag har ju klarat det här ett par gånger med off-camera och lirat en del eftersom jag sög så jävla hårt. Visst, nu kommer jag kanske dö här på en gång också. Det vore ju en riktig jävla skam. Borta skit. Döda den. Och en till hetsig, brinnande, huvudlös kropp. Grymt! Så! Det som sker i övrigt, nu kommer, vet jag inte riktigt när det här kommer kunna laddas upp, men det är, jag ska plocka upp hälsa innan jag lirar. I övrigt är ju spelvärlden lite grann just nu är att det pratas en hel del om Microsoft bakåtkompatibilitet. Skulle vilja säga att det är väl det de flesta pratar om och åh, jättestort och fett och häftigt och allting sånt. Men vi undrar ju liksom, vad är det som är så jävla märkvärdigt med bakåtkompatibilitet liksom? Är det liksom, Om man ser till det stora hela så är det liksom, de maskiner som har haft det har det varit bra, men är det en maskinsäljare? Är det så jag resonerar? Och definitivt inte, tycker inte jag. Jag har hört folk resonera som att nu finns det en anledning till att köpa en Xbox One till exempel, för då kan man spela sina 360-spel på. Men ärligt talat liksom, kan jag ju säga att Nintendo Wii var ju bakåtkompatibel, men hur många spelar sin Nintendo GameCube-spel på det? PlayStation 2 bara var bakåtkompatibel med PlayStation 1, men hur många lirade liksom PlayStation 1-spel på den? Hur de första PlayStation 3-erna kunde man ju också spela PlayStation 2-lir på, men vad jag minns så är det inte så många som spelade det där. Undra guldtacka, antar att det känns som pengar, så att jag tar en träff för Golden Touch. Misstänker att det kommer generera, om jag får en träff, att det kommer flyga en massa cash runt. Nej. Där fick vi en peng. Nej, men och liksom, jag förstår inte försäljning, varför det är ett sånt stort säljknep som Microsoft använder utav. Jag är ju liksom lite besviken att, har ni inget bättre att komma med än bakåtkompatibel med sin Xbox One, då är det inte mycket att hänga i julgran. Visst, Halo 5 kom nyligen och det verkar ju jävligt fett om jag ska vara ärlig. Gillade ju Halo 3. Halo 4 har inte hunnit spelat ännu. Så den. Halo Reach var helt okej spel, men ja, men det är mycket, så mycket sånt där som man undrar vad. Ah, grönt! Okej, nu vet vi vad Golden Touch gör för någonting. Stelna till mobsen och droppa pengar. Larry Jr. is not down. You going down, Larry Jr. Jag håller på att lägga massa skithögar lite överallt, vilket gör det svårare för mig att träffa dig. Nu är du snart död.
Jag lämnar mig undan tänkte jag säga, för jag vill inte få en träff till. Jag vill ha damage upgrade. Kom igen nu då, för fan. Grym. Nyckel är luck up. Nycklar. Om luck är nycklar så är det bra. Ja, men vi drar vidare till nästa nivå. Jag tog jävla tid den här nivån. Yes. Jag älskar att gå vänster som sagt. Luck up. Då håller jag på att bli... Men för fan, där är... Ja, just det. Jag har ju en... vad heter det? Sten... hjärta. Spirit heart, tror jag det kallas. Kommer säkert få en träff till i det här rummet. Det var inte det jag skulle säga, men det var ju helt uruselt. Dumt, ologiskt att ta en smäll där. Jag stod och sköt elden och skulle försöka fokusera på att kolla om jag hittade någon så här tinted rock som heter så här. Annan färgad sten för att kunna hitta en till. Så här, vad heter den? Spirit heart. De finns ju under sådana, men nu ska vi ner och ta item roomet här. Jag glömde titta och leta efter vad det heter, hoppa upp. Nej, inte där uppe, lär inte vara sånt här. Item room. Mm, här har vi även en tinted rock, så vi springer in och tar för att ta nyckel där. Två nycklar och en bomb till. Det hoppas på att få ett. Ja, vi har en tint... Nej, men för fan, här står jag dagdrömmer. Jag tittade och såg en tinterdråk och tänkte, ah, den ska jag in i. Fan, vad uruselt. Två gånger. Undrar om det krävs två bomber eller en. Vi hoppas på att det bara går en, men jag tror att det krävs två. Ja, men då tar vi två. Andra vänder upp båda, kolla. Ja, det var det jag hoppas på att skulle vara till det här rummet. Men då drar vi in till bossen. Little Horn! Du brukar ju dyka upp lite överallt, lägga lite bomber. Nej. Bakåt kompatibilitet är ingen maskinsäljare i min mening. De som tycker det är anledningen att spela 360-spelen, men seriöst, kommer ni verkligen spela 360-spelen på eran Xbox One? Nej. Ni kommer spela Xbox One-spel på sin Xbox One och inte 360-spelen. Ah, nu ska vi ta bort den där jävla bombfan också. Det här var inte så jävla jättesvårt. Skulle vilja ha haft någon damage upgrade nu på den här nivån. Kasta bomber. Vi kan skjuta på och försöka få ett trädär. Du är snart nere. Så det är ingen fara. Här är HP upp säkert. HP upp. Ännu mer HP upp. Kolla kartan. Nej, vi skiter. Vi drar vidare på en gång. Här drar vi bara. Full force framåt. Item taget, skit i det andra. Nu försöker du se igenom det här så bra som möjligt. Vi vill ju ha lite damage up. Nu verkar vi få mest HP upp, så därför måste vi sköta oss så att vi inte får någon träff under resans gång, så att vi kan få en deal with the devil, så vi kan köpa lite bra grejer med min hälsa. Så att det gäller att försöka spela lite mer försiktigt. Fan vad slarvigt. Eller klantigt. Så, lite mer damage up. Jag tjatar om det, men det är... Oh, det är ett måste. Jag märker att det är klurigt. En bomb, den tänker jag försöka hitta secret room med. Okej, okay, du ska resa på ditt huvud sådär. Får jag en gång till då. Whoop, whoop, whoop. Kom igen då. Ah! Nyckel. Nu känns det som att vi är på väg mot bossrummet. Massa jävla jobbiga flugor. Ja, det här verkar inte så jättesvårt. Jag tror det var helt hundra på att skulle få en träff där. Det gick ju bra. Jag fick ett halvt hjärta där ute. Jättelätt att ta sig dit nu när man inte kan flyga. Item roomen här är ju självklart. Mask, det är ju damage. Det där är less damage. Vi tar den. Sweet suffering. Var det inte G? Nej!
Är det här den som har jag fått en träff som gör att jag även får... Skit också. Livsfarligt rum det här. Jag... Vi fortsätter skjuta. Vi ska kutta upp här. Ja, det är givet att vi... Kompassen kan ju... Jag förstår inte värdet i den. Vi ska ha en... Den hjärtat i alla fall fortsätter glida neråt. Så ut ur bossrummet här. Ska vi glida in och ta bossen på en gång. Då har vi Pestilen! Damage up! Kom igen nu. Jävla bombskjutande. Här sitter jag och lirar Binding of Isaac Afterbirth. Det var väl så det hette. Ah, skit. Ja, bra. Nu får jag inte ta någon med träff här. Det här går inte så jävla jättebra kan jag säga. Den här fighten. Jag får lite damage. Det är kritiskt. Det är extremt kritiskt att ha mycket damage. Eller lätt mer damage. Fan! Jag kommer ju åka på en däng här. Men för fan jävla... Åh, oh, skönt. Då blev jag av med jävla bombskjutaren. Den tyckte jag var väldigt otrevlig. Kan man sakta men säkert nöta ner det här då. Nej, det kom bomber igen. Och i princip det jag ville att du skulle sluta med. Då man bekävs var det rörelse hela tiden som inte får den på sig. Ja. Det var ingen deal of the devil i den här nivån. Snart nere. Ah, vad fan fick jag sprang in i den där jävla... Kom igen nu. Ta ner den där jävla... Jävla pestilens och jävla jobbet. Så. Gotta lick them all. Ja, nej, vi tar inte den vita nu. Vi... Ja, ah, fan, vi går ner en nivå på en gång. Får vi en hälsa till på en gång. Fan, skitsamma. Nu drar vi. Jag tänkte om vi skulle leta efter item room. Men det sket vi. Nu glider vi uppåt istället för vänster. Och det vi vill få här nu är inte massa träffar så att jag förlorar hälsa utan... Perfekt! Den här sprängdes helt perfekt. Precis så ska det vara. Ja, då hoppas vi undvika träffar så vi får deal with the devil. Perfekt. Ibland känns det som om man spelar jävligt bra eller så har man bara jävligt tur. Det enda jag vet om är ju att jag gör för jävla dålig skada. Och där fick jag en träff i alla fall, så Deal of the Devil och Charles sprang in i hans jävla äckliga sörja som han har efter sig. Ah, halvt hjärta. Ah, då har jag ju kört. Då får vi försöka hitta mer items. Items, items, damage up. Ni var ju jävla drägg. Jaha, ni skickade ut de här gula flugorna. Det här rummet kommer bli överöst av dem om jag inte tar ner det snart. Kom igen nu då. Nyckel till. Nej, vi fortsätter vänster. Vi har ju 25 mynt så vi skulle ju gärna arkad. Den här bollen, just det. Gotta lick them all. Den kanske är... gör bra damage som den kommer träff på. Det var item room till vänster också, den är givet att ta den. Men vad för fan? Jag försöker göra damage med min boll men jag har inte en chans. Nu har vi bara en kvar.
Ja, jag får ju massa pengar i alla fall. Det är väl något gott. Hoppas jag kan köpa någonting bra i arkaden eller shoppen och sånt. En bomb till. Vi har 7 nycklar så vi bara glider in här lite fint. Ingen aning vad det är. Trippeltårar kanske. Inte... Okej. Okay. Ingen aning vad det var. Nej, vi glider ner till arkaden. Ja, vi spelar väl där då. Pengar. Blev en fluga där. Ja, vi spelar ner till 20. Bomb, det är bra. Det är bomber behöver vi ha. Det kan man ju också göra. Ja, vi drar vidare. Vi glider norrut. Ta hand om flugorna först. Sakta men säkert. Försöker vi ta hand om flugorna först. Flugornas herre! Bara vi får läget under kontroll. Ja, jag hade ju visst inte att du spanade grejer. Jag hade ju fokuserat på dig med. Ja, men för fan! Skit! Jag har 4 hälsa kvar. Jag har mycket hälsa jämfört med istället för damage. Men jag skulle nog gärna hellre ta damage. Jag får ner dem. Så kliver vi in honom. Så. Ja, ska vi kolla om det här rummet. Om det finns en secret room. Fanns det inte. Kollar vi neråt här då. Se på det. Nej, jag undrar om man får någonting om man lyckas stöda dem här. Jag ska kolla det. Ja, eftersom jag ändå deal with the devil är kört. För fan. Nu är det så. Men få ner dem där då. Är det spindlar jävlar nu? Kom igen då. Ja, skjut är snabbare. Det kanske var det jag plockade upp där. Det var ingenting. Det hade jag kunnat draget på en gång. Jävla skit. Jag glider vi neråt. Vad säger du ut? Undrar hur tinterdrog ser ut på den här nivån. Ja. Men vad fan. Jävla äckliga drägg. Så jävla suger jag. Yes, nyckel. Vi fortsätter söderut. Uff, just det. Den var ju åt sidan. Bra, nu ska vi förstå bombfan här. Ja, vad ska vi prata om mer då? När vi sitter och blir här fan, jag har ingen jävla aning. Ja, nu trailern på World of Warcraft-filmen kom ut. Den verkar i alla fall välgjord jämfört mot många andra spelfilmer faktiskt. Fan. Ge fan i att göra sådär jävla tvåhövdade ungjävel. Kom igen nu. Ja, vi tar vi vänster igen. Ah, så är det. Nu går det bra, sa jag. Det var ingen lögn. Jag fick ju en träff. Jävlar. 2 kvar. Fint. Nyckel, jag vill ha. Okej, bossen. Men skiter i bossen, vi måste hitta items. Fan, vi kan inte lämna nivån utan att få tag i massa items. De där kan jag inte komma åt, så. Jag måste kolla om jag hittar någon mer rum. Ja, vi glider över lite fint. Det var nära att jag fick en träff. Greed, mer pengar. Jag vill ju ha storeroom. Vad heter det?
Ja, kör runt, köper några mer bra items. Kom. Fokusera på bollen här eftersom jag gör så jävla dålig damage övrigt. Yes. Skjut ner dem. Bomb. Ah, jävla magnet. Lite speed och lite mer damage, damage, damage. Kom igen. Undrar vad som man kan få för jackpot till höger här då. Jag kände att jag började lägga en bomb där för att skapa utrymme för att kunna röra mig runt när han cirkulerar som en liten sköldpadda. Ingen grej där. Två nycklar, klart vi gör det. Keep your friends close. Okej. Okay. Ingen aning vad det gjorde. Ja, då är det bossen då. Sad but true. Här kommer inte bli lätt att klara. Gurdy. Det är väl en perfekt boss för att kunna använda den här bollen på. Gurdy är ju hyfsat lätt i alla fall, som tur är. Hade jag tur där. Gurdy är snart nere. Nej, Gurdy är ingen svår boss. Ingen svår boss, det här går alldeles utmärkt. Kom igen nu, toppen ner Gurdy här. Ah, skit fick jag inte träffa på slutet. Stuff! Okej, okay, pengar, nycklar, mynt, bomb, piller, temperance, nej, den skiter vi. One makes you larger. It stings! Nej, vi kör fishhead istället. Hoppas vi kan få den där. Ja, vi fick hälsan innan vi hoppade ner, vad bra. En chop skulle inte skada nu. I unlocked the Magdalena, challenge 5, the tank. Challenge 10, grymt. To death. Ja, så här ut. Den här stora, den gillar inte dem. Jag hoppas det är damage här i ögon nu, för då börjar den här vändan bli ganska bra. Runda kunna reda upp sig lite. Ju mer jag håller in i dessa snabba skjuter jag. Uff. Kämpa, kämpa, kämpa. Är det en hundjävel eller? Splash damage plus Tera så här plus vad? Ja, det verkar, verkar vara rätt vettigt. Den har vi aldrig fett sett förut. Grymt. Nej, vi glider rakt ner. Ja, det var inte det svåraste rummet. Kom igen nu. Nu fintar vi upp dig. Hälsa. Bra, vi har mycket hälsa som vi ser där uppe. Nej, fan, det är mycket så. Ah! Jag var inte beredd på. Grymt, för fan, grymt. Äg. Nyckel till. Fortsätt söderut. Oh, det här har gått hyfsat bra i alla fall.
skit också. Vilket träff där, är inte bra. Men för fan, nu får jag mycket skit där, för det är inte bra alls. Jag har inte hittat någon sån item att använda ännu. Fortsätt bara utåt. Skjuter sönder den där jäveln så vi inte riskerar att få någon träff av den. Få en chop kanske. Fan vad dåligt. Ja, nu fick jag i alla fall ett spirit heart. Det är en kista. Mer pengar. Det har jag aldrig stött på förut. Okej. Grymt. Ska vi kämpa ner dem här. Det var en hoppande grej kvar. Kling, lät som en nyckel. Fan, vi får mycket nycklar. Jag har med min lock-up. Vi skulle glida hit. Super greed! Grymt gjort av mig. Jag bara gick in med min bomb. Ball lickers. Han dog på en gång. Ingenting. Skitrum. Nyckel i alla fall. Hälsa. Nej, vi får kuta tillbaka. Jag måste börja leta items. Undvika så att vi inte får någon onödig skada på vägen här. Det var en väldigt lång vända runt. 60 mynt redan. Det är... Vart är shoppen? Ah, men för fan vad klantigt. Tårövhål. Grym. May you never miss your goal. Ingen aning vad det är. Är det en shop här uppe? Det ser ut som... Jag vet inte vad den här symbolen betyder uppåt där. Det var ju super greedy ena, nyckel och hälsa. Bra. Två nycklar. Okej. Fem. Får vi spela om den här nivån eller? Eller vad hände? Gick jag ner en nivå nu? Eller randomiserade så... Fan, jag skulle låsta upp de där jävla kistorna. Fan, jävla skit. Så här var det inte förut, ja. Fan också. Undrar vad de där jävla tärningsrummen ni ger för någonting. Det där var ju bara skräp. Man brukar ju få items och skit utav den här klivet på. Det här var ju bara skräp. Får jag spela om hela den nivån igen? Ingen aning vad det är. Vi offrar, vi tar. Reusable card generator. Ja, men använder på en gång då. The Magician. Jag tänker inte använda två nycklar för att ta alla bomber. Vi prövar att lägga en bomb här bara för det. Men det här var ju bara skräp. Blum, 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 blum. Ja, då går vi söderut igen då. Kom igen. Fan alltså, jag kan inte släppa den här nummer femman alltså. Den bara lurar mig att kliva på sig. Man såg så frestande ut. Och bara, nu ska jag få items igen. Det var så jag tänkte och sen bara, nej. Inte alls. Reusable card generator. Nu använder vi magician, kolla vad den är. Lite målsökande. Vi skiter i nycklar. Vi har 9. Jag tänker då för en bomb heller. Eller mer hälsa. Höger. Ja,
kollar vi neråt. Intensify, blablabla. Går fortare och fortare. Slut så. Ja, fortsätter. Galningar, galningar, galningar. Crazy eye, crazy eye. Smala rummet. Men vad fan vände de? Det var det inte jag beredd på. Speed up. Det är det. Nu kommer de här jävla händerna ner. Ja, det är tur tror jag. Jag har inga mer händer. Dun, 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 dun. Och sen sista. Ja, var det en till. Pengapåse. Magician. Vi lägger en bomb och kollar om det är någonting där. Ja, troligtvis inte. Nej. Fuck fishhead. Använder Magician här bara för att, så att eftersom jag såg att card generator var fulladdad där uppe så kan vi... använda den. The Tower, ingen av dem minns inte vad The Tower brukar göra. Är det värt att lägga två bomber för allt det där? Ja, det är det. Lägger bomber för att bygga... Och så hade jag bara... Jag var helt hundra på att jag hade två bomber. Ja, jävla junta. Vi prövar att tower här då. Skulle ha använt den först, hade jag kunnat kommit dit. Ja, då var jag väl det jag hoppas på att det tower skulle vara, men att... fan. Jag gjorde bort mig igen. En bomb här, det skulle typ vara grymt. Okej, item, vi använder den. Fu. Ska vi använda på en gång då? Sen där. Ja, ah, grymt. Hoppas han glider upp här och dör. Ingen bomb, hälsa i alla fall, det var ju bra det. Bomb. Hälsa. Har vi typ ett rum kvar. Kom igen nu då. Kan jag hoppas jag kan köpa en bomb här inne. Det kunde jag inte göra. Den där pillret känns så. Ah, den är ju rabatt på. Sen tar vi. Pillminik. Placebo. Ingen aning vad det var. Ja, det var ju tråkigt. Reusable card generator. Ja, då försöker jag donera så mycket pengar jag kan donera. För jag är ju snart klarat av allting. Has appeared in basement. Ska vi skänka bort alldeles jävla pengar. Det blev en ganska lång vända. Jag fick ju spela om den här jävla våningen. Det var ju inte riktigt vad jag hade hoppats på. Ja, nu gick det inte längre. Ja, det var ju tråkigt att jag inte fick tag i någon mer bomb då. Eller vänta nu. Jo, jag såg på kartan att det finns massa bomber här. Och då behövde jag väl offra nycklar här. Ja, klart jag gör ju det nu. Haha. Thank you, Lord. Grymt. Nu är det lite mer... Nu ska vi se. Jag kan hoppas det är en bra grej i den här guldkistan här rakt framåt. Som typ någonting som typ ger damage up. Vi gör väl... Ja, men lägger det uppe så vi får...
huvud. He accepts your offering, Goathead. Jag har ingen aning vad Goathead gör. Jag måste läsa på mig vad alla items gör. Jag tycker det är kul att plocka upp items bara. He accepts my offering. Monstro 2. Är det att... Amen. Magician. Hur mycket magician jag får. Nu vill inte jag släppa det här hållet så att vi får hålla tempot uppe och skjuta. Vi behöver göra mer damage, ni ser. Det här kommer, det tar ju en livsevighet och lite till här för att ta ner det. Jag gillar inte den. Fan, jag kommer dö på den här bossen. Jag hade ju hoppats på att ni skulle se när jag besegrar mamma igen. Som jag gjorde i förra avsnittet. För fan vad urusel jag. Nu kommer flugorna igen. Ja, fick lite hälsa tänkte jag. Ah, Spirit Heart. Ja, jag håller mig liv på det sättet. Nu så fick jag lite mer flyt med hön. Nu kommer de hela flugorna igen. Det är de jag irriterar mig på. Nej, jag måste lära mig flytta på mig när jag gör vissa moves. Han är halvvägs nere i alla fall, det är ju grymt det. Frågan är om jag ska försöka... Om jag får mer hälsa här av någon av de här, då ska jag försöka glida in med bollen på honom så att den får jag lite damage. Så fick jag en träff egentligen, det var inte riktigt min actionplan här. Får fortsätta hålla oss undan här. Woho! Kan jag skjuta? Yes! Äntligen fick jag lite bättre damage. Yes! Någon dog till slut! Hur ska det här gå? Hälsa... Ah! Deal with the devil! Ja, ah, ta den där. Speed and range up. Det skadar ju definitivt inte. Givet tar vi den här boken. Temporary damage up. Ja, den är ju fan så mycket bättre än The Card Room. Nu ska vi försöka komma utifrån mer hälsa. Bra. Deal with the devil fick vi. Grymt. Death 2. Pengar, hälsa och nycklar. Det var vi värt. Två nycklar in, två nycklar ut. Nu blir det så här att vi ska, kommer vi försöka använda den här itemet vi fick temporarily damage up så att vi inte använder den i onödan. Utan på rätt ställen. Som här. Vi prövar att använda den här för att se hur mycket... Det är ju en bra damage boost up i alla fall. Så det blir ju boss. Använder på boss definitivt. Tar den på boss. Nej, vi glider inte in där. Glatten är. Tears up. Det var bra. Bra pill. Det jag träffar, men jag fick ändå full hälsa. Jag är så dålig på det där. Om jag tappar för mycket hälsa så jag tänker inte gå in i den där sacrificial room. Skönt, har vi ett lätt rum. Ja, bra batterier. Jag vet inte varför jag använder den där, men Ace of Spade, Luck Draw. Vi vill ha speed up. Ring. Ja, då har vi ett håll att gå åt. Grymt. Ah.
hälsa. Nej. Brap, brap. Går sådär för mig. Jag får mycket hälsa hela tiden, vilket gör att jag ändå håller mig vid liv. Jag gillar inte det här jävla mensspåret de lämnar efter sig. Har vi inte fått en sån där redan? Ja. Item multiply. Dubbelt så mycket bomber fick jag. Fortsätter vi. Two of clubs. Yes, jag är tillbaka. Jag började avbryta lite sådär. Oj, jag fick en träff på en gång när jag slog på. Det krävdes lite... Vad heter det? Vuxenuppdrag helt enkelt. Sådär. Ja, det är sånt som händer. Barnfamilj, vet du. Då är det inte så mycket att göra. Salt, sten. Unicorn stump. You feel stumped. Nej, vi ska ha boken. Temporary damage up, den tror jag är viktigare på boss. Ja, vi bombar här då. Hoppas att den ger bra. Nycklar en till bomb. Ja, det var det värt en massa pengar. Nu ska vi se vad tvåan. Vi ska kolla den kistan först. Vi gör inte om det där misstaget. Okej. Okay. Nyckel. Boom, skakar om lite. Ja, fan vad nycklar jag får nu. Då har vi ett vänster här, shop. Självklart ska vi ha Spirit Hearten. Det här guldblocket, vet inte. Ser ut som Super Mario Bros. Blocket. There are even more options. Grymt! Ingen aning vad det betyder, men vi drar vidare. Det här blir ett riktigt jävla långt avsnitt alltså. Fick ju spela om en nivå tror jag, eller ja, det är... Jag har inte fått upp någon damage än, det är det som krävs om jag ska greja det här. Kolla om det finns någon secret room, självklart. Ja, ska vi bomba den där jäveln. Mer pengar. Jag tyckte att vad jag behöver ha just nu. Jag skulle vara mer fast. Nu vet det fan vad som hände här. Jag tror att... kan det vara att min fig... Ja, nu kom det igång 60. Den droppar, framerate droppar ner till 30. Undrar om det var... inspelningsfiden som är lite för stor, kanske att den började skrivas någonting. Ja, vi får väl se sen. Skynda, skynda. Ah, mota bort. Idiot. Tackar. Kom igen, nu kämpa bort dig. Nu får vi en jävla massa grejer sen som inte som att det är det nödvändigaste att få just nu. Bort med dig. Ja, helt otroligt att jag inte fick en träff där alltså. Skulle jag vilja påstå. Och boss, då är temporary damage up. Mom! Isaac! Skit också. Nej, jag såg inte den. Skit. Ja, det här går ju så galant. Nu dödade jag mamma igen. Som jag brukar ofta se nästan göra i alla jävla runs jag har för det nu för tiden. Isaac. God, jag vill ha mer HP upp. Hoppa upp. Ja, vi har ju Devil Room här till vänster. Devil the Devil, och har vi ett sataniskt get-huvud-pentagram. Tar vi den? Damage up! Äntligen lite damage up. Det var värt att offra en hälsa för det. Så vi glider neråt. Fortsätter glida neråt. Ja, mom är död, men spelet fortsätter några nivåer till. Boom! Bara vi glider ner först. Det var efterlängtat att få lite damage up. Okej, okay, då blev alla rätt normala bajsager också. Vi drar hitåt.
Ta den här. Secret room. Ingen aning vad nyckel. Du vill ha nycklar. Nej, vi lägger en bomb för att hoppas få tre. Ja, vad var det? Blup, blup. Ingen aning vad det där är, så vi plockar upp den. Never again, no. Nej, vi tar speed up istället. Fortsätt söderut. Okay. Oh shit, det där var inte jag beredd på. Undrar hur en tintedråk ser ut på den här nivån. Det har jag ingen aning om. Såg inte ut som jag hade någon direkt här. Jag fortsätter söderut. Och sen ni lägger sån jävla trail efter det. Jag hatar sån där jävla mens trail. Bomb till. Jag behöver inte plocka upp två hälsa. Har vi min mirror-kopia. Det gick alldeles utmärkt. Ska vi ta bossen på en gång? Om vi tar bossen på en gång så vill vi överstöka. Death! Liar framkallar han. Nu blev det fler liar när hälsan gick ner lite. Skickade han iväg sin pålitliga påle. Död. De där gillar jag inte. Vänta, vi fokuserar bara på bossen, döden. Så. Gotta lick them all. Deal with the devil. Piller. Flugor. Spindlar som inte till och med. Tears up. Självklart. Bad trip. Ingen aning om bad trip här. Vi ska fortsätta leta på den här våningen efter mer grejer. När vi redan hållit på så jävla länge kan vi hålla på en liten stund till. Det borde inte ta så jävla lång stund för att kolla klart det sista som vi har här, om vi hittar några mer spännande grejer. Ja, den kommer ta minst ett ut till. Varför skulle alla upp dit där jag skulle springa för? Bomber. Vi lägger en bomb i mitten här. Bara kolla. Ingenting. Plopp. Raff. The Book of Sin has appeared in the basement. Okej, okay, grymt. Ja, vi drar vidare. The Book of Sin. Händer mycket grejer här i början av spelet. Man låser upp väldigt mycket saker, mycket challenges. Så ja. Nu fick vi med såna jävla idioter. What does Alice know? Det fanns en till i hörnen här. Det finns väl en till mer i hörnen här borta, misstänker jag. Järmensson. Ska du komma i frågan vad det är värt att ta en träff för det här? Det är ju givet att det är det. Bomber. Pengar och bomb till. Nycklar. Joker, bomber, fluga. Attack fly. Den där. Kan man inte lägga en bomb och blåsa bort den? Så, det blir skitbra. Vi väntar med grejerna där och glider uppåt. Använder Joker. Vi lägger två bomber här. Eller en, räckte. Fan är det där? Ja. Damage up, Steven! Steven! Steven är grym. Damage up. Varför inte?
Kunde man önska bättre att få lite Steven Up. Eller Steven Up, nej men Damage Up. Fortsätter uppåt då. Nu börjar man göra lite damage också. Borde man klara den här bossen på slutet. Lägg en kollar. Damage eller Tinterdrock-aktigt. Attackfly, gör det ditt. Attackera och döda alla. Jag har ingen aning om hur en... Vad heter det? Tinterdrock ser ut på den här nivån alltså. Säkert gått förbi jättemånga. Vi kollar, vi har ju redan hittat rum. Det borde inte vara någon rum där. Nej, jag flög en bomb där. Det var ju bara rent jävla idiotiskt. Fluga. Nu ska vi plocka upp det här vita hjärtat här. Där. Oh, då får vi en hälsan. Om vi inte tar någon mer damage på den här nivån. Vilket vi inte borde naturligt göra. Eftersom allt borde vara dött. In i mitten kan vi ta med och skita där, men vi kutar bara vidare. Perfekt, hoppar vi ner i nivå. Ah, det glömde jag, skulle ta ett sista där. Det missade ett halvt hjärta, hoppas inte det kommer vara avgörande. Det är sista nivån. Judero 2. Grymt, bomber. Ja, vi får se hur mycket användning där för sånt här skit nu. Kom igen nu. Guldnyckel, behöver inte roa som nycklar på sista nivån. Då till höger. Fortsätta höger. Var det bara en hand? Är det någon fotalbum eller? Faith up. Jag vill fortfarande ha speed up. Vi kör den här. Klöver. Whoa. Crazy guys. Men just det, ni var lite smarta också. Mer nycklar. Bryr mig inte om nycklar. Aj då. Registrerade inte ögat där. Det var rätt mycket träff jag fick. Är det där inte Tinterdrock? Nej. Wheel of Fortune, det är ju bra som helst nu när det är mycket pengar. Wealth of Gas. The Magician, you never miss your goal. Det blir som det är, follow the dog. Vilken jävla hund. Tackar. Go directed to jail. Ge mig mer. Ja, gick det upp redan, det var ju tråkigt. Inte ta bossen, jag vill fortsätta leta upp nivån. Det är ändå sista nivån här om ingenting annat oförutsägbart händer i det här spelet. Man... Spelet är lite oberäkneligt ibland, man har ingen aning, lägger en bomb, kolla. Music room. Hopp, fick en träff utan att se vad jag fick träffet av. Sånt är alltid otäckt. Bluff. Kom igen nu! Ska vi vinna en träff? Kom igen nu! Ja! Blä! Det här går ju alldeles galant. Inget annat att snacka om. Det känns ju som att jag kommer klara den här, klara spelet ännu en vända. Uns, lite segt. Kom igen nu.
du skjuter säkert massa så här... Inga bomber var inte riktigt det jag skulle säga, utan jag trodde snarare på att du skulle skjuta laserstrålar. Arkad, vi kan ju in och spela arkadet kanske. Ja, vi gör väl det sen. 85 mynt. Snyggt, jag bara fintar bort den. Såg ni det? Haha. Piller. One makes you larger, det vill jag inte ha. Men gishan ska vi ha kvar då. Skitsimpelt. Tears up. Självklart. Tears up är ju grymt. Ännu mer. Nu börjar jag skjuta som en galning. Vi kan inte donera mer, så vi spelar lite här och kollar om vi kan få några bra grejer. Bomber. Ja, vi lägger en bomb på en gång där. Lägger en bomb där. Kan vi inte lägga en bomb i mitten också? Vad pengar får vi? Lägger en bomb där då. Undrar ni om... Ja, vi lägger en bomb till då. Se om vi får 5 mynt till då. Nu har jag 99 mynt. Kolla om någon här ger någonting. Spindlar, då drar vi. Kaos, bara flytta på sig. De skjuter ju så jävla snabbt numera, så att nu är det inga problem. Det här kommer gå galant. Nyckel behöver inte. Skulle inte skada om man kunde få någonting så här häftigt. Typ två eller något mer flugor och det. Nu är det mycket hjärtan, höll på att säga. Mycket jävla tårar överallt. Meat piles of bags, shit. Den är... Klart jag bombar, den kändes så jävla felplacerad, men det var ingen skillnad. Ja, jag har gått igenom allt. Yes! Då är vi till bossen då. Och varvar det här spelet ännu en gång. Det här spelet är fan fett grymt. När man börjar lära sig så går det ju lite smidigare. Men det går lite, inte fortare skulle jag inte vilja säga. Nej, inte väl för gas, vi ska ha speed up. Fortare skulle jag inte vilja påstå, men det går, man klarar i alla fall. Mom's heart, och vi ska använda temporary damage up. Behövs i det här rummet. Ah, det var slarvigt. Alla hjärtan. Eller hjärtan, alla blodskott. Ah. Isaac. Nu kollar vad det här Deal of the Devil är då. Tar jag den där så har jag klarat det. Vi går hit och kollar. En nivå till. Ja, klart vi kör för fan. Vi har fått så mycket bra good stuff här på slutet. Coat hanger. Sheol. Okej. Ingen aning vad det här är. Det här har jag aldrig spelat förut. Grymt. Här har vi döden igen. Lägger så att vi kan flyttröra oss lite här. Ah, skit också. Aj, vad fick jag upp i den för? Grymt. Nyckel, undrar om det kommer behövas. Du vill ha pengar, men jag behöver offra liv för att komma till dig. Aj. Vad är det för musik egentligen? Grymt. Aldrig vara shoal. Fast inte ni lossnar och blir... Vi är helt galna, det var ju precis det nu blev. Så blev ju rummet helt kolsvart också. Ja, skjuter vi en. Grymt, bra, tack. Crazy, crazy, crazy. Han exploderar. Nyckelhälsa.
Kom inte in i det här. Nähä. Okej, det här verkar vara någon skitsvår nivå i alla fall. Mer så här bossaktig nivå. Seven Sins-aktigt. Vad är det där för någonting då? Okej. Okay. Blev av med all min hälsa. Fick tillbaka den på en gång. Lägg en bomb där. Den blev inte riktigt som tänkt. Den blev bättre. Va fan! Give me some good stuff. Och lägga en bomb och kolla här. Nu har vi snart ingen bomb kvar. Yes! Good stuff. Tre mynt kallar inte jag good stuff. Nej. Så. Splash damage tar man ganska lätt. Det var ju grönt. Schysst att se. Okej, vet vi att de chargear runt. Hatar några saker som chargear så här. Ja, någon som blev kär. Det var galet. Så snart då. Inte alls svårt. Min nycklar är för hela skit. Sen kommer ett sånt här rum som känns ganska simpelt om jag ska vara helt ärlig. Lockdown. Och... nej, den här vill jag inte ta. Hemmet är ditt. Den här som blir mer och mindre bollar. Har jag så jävla mycket tears up skit så att det bara slaktar hela rummet. Fan vad grymt. Bra. Ah, skit också. Bra. Okej, det här är vägen till bossen. Nej, då vandrar vi tillbaka lite för att kolla alla rum. Kolla de två sista uppåt här. Om vi kollar så såg jag att vi såg upp mot någon boss-aktigt här. Hopp, jag såg inte ett smack. Det var bara dodge undan. Gick bra. Han är inte skadat med lite hälsa. Vi lägger en bomb där. Kolla om det finns. Har jag två bomber kvar? Lululululung. Ja, det var gudomligt. Säkert är det någon skitsvår boss här. Och så kommer jag dö för att... ja, oh, just det här rummet hade jag inte gjort. Skit också. Ja, oh, nyckel. Det var inte mycket... bara att han inte lägger ut någon jävla sörja efter er eller något sånt. Då är det väl lite lättare. Kom igen nu. Reusable ranged bomb. Nej, då tar vi hellre temporary damage up. Och... uff. Ja, ett halvt hjärta till. Vi lägger en bomb, kollar och hoppas på att det finns något trevligt. Nej. Satan! I'm gonna kill fucking Satan. Tar vi temporary damage up. Magician. Vi har inte mycket hälsa. Första försöket på Satan och så gick in i hans jävla stråle. Jaha, där dog jag. Det var ju tråkigt. Today I was killed by this thing, Satan. Oh ja, det var ju tråkigt. Det var kul ändå att få prova på det här extra Shalom. Det var inte så det hette med sista Seoul. Ja, den här nivån i alla fall. Ja, det var nära. Det var nära. Fan, vad dåligt. Ja, men kul att ni tittar på hela jättelånga avsnittet av Binding of Isaac Afterbirth. Grymt. Vi ses. Game on!